ni har läst dagens briefing, hoppas jag. Så ni vet vad dagens target waypoints är för någonting? Jag vet att det var att det fanns waypoints, men vilka som var exakt på target waypoints, det tror jag inte jag såg. Target waypoints är 2, 3, 4, 5. Så totalt 4 mål för er, 4 mål för mig. Det är inte samma mål bör kanske tilläggas, utan vi anfaller olika saker. Så jag måste säga att jag har lite mer stuttering nu. Alltså det är betydligt mindre enheter på banan, så den saken ska inte verka. Ja, men jag undrar om de har gjort, alltså att F-16 är så pass... De har gjort så mycket med den kanske. Just det. Jag bör också säga att F-4-orna kommer inte vara eran cap. Utan F-4-orna sticker och försöker slå ut den där SA-10 som finns vid Sukumi. Och... några och de turkiska F-4-orna kommer att skydda de tyska F-4-orna när de gör det. Vi kommer dock ha Su-27-or som flyger från Krymsk. De kommer komma in och vara vår cap. Men det utgår inte ifrån att himlen är helt fri. Men jag kan ge er en god nyhet. Ja, jag tänkte ju köra en konstpaus här, men den föll tydligen platt. Det finns inga MiG-21-or idag. Ah, okej. Okay. Så ni får möta motstånd, men det är inte MiG-21-or. Lite knivigt. Jag förstår att Erik är kort, men så liten är han inte. Är hon och tittar också? Nej, alltså hon svarade på Twittern. Som jag klickade okay. Ut. Den om små mål. Glöm inte att slå på alla hardpoints också. Mm. Jag glömde bort att jag höll på att vänta på centralkalkylatorn. Det här kommer ju bli kul. 9B2, 9B3, 9B4 och 9B5. Jag tänker vänta tills F4 är iväg i alla fall. Det känns inte riktigt som det är läge att lägga sig i... vänt läge med dem, utan de får helt enkelt göra sitt. Jag funderar på om det är någonting mer jag behöver göra, men det är det egentligen inte. Det är det som är lite roligt när man har varit i en modul och så försöker man komma på hjärnan att inse att jag sitter inte i Jeffen. Hur går det för er där borta? Ja, jag kör INS alignment i alla fall. Ja, precis. Beväpningen idag är lite annorlunda för de båda herrarna. De har olika vikter och olika allting. Så Vision kommer idag vara den som kallas Hunter. Vilket innebär att han är den som primärt kommer belysa målen. Och Erik är alltså Killer, det vill säga han kommer att fälla målen. Den här uppdelningen kommer efterifrån hur... Flying Nightmares gjorde i Afghanistan. De hade AV-8B Harriers som hade förvånansvärt lite vapen på sig. Jag till och med för mig att det var så att
första planet hade laserpod och en GBU-16 och andra planet hade en GBU-12 och en raketkapsel utan targeting pod då. Så det var bara ettan som kunde lasa. Och kallade man det Hunter-Killer-systemet. Ja, väldigt effektivt också. Och intressant nog så behöver de inte fälla så där jäkla mycket heller. Kanskaya, infield 1-1, request startup. Enfield 1-1, Kanskaya, clear for startup. Wind 180 at 3 meters per second. Kanskaya, infield 1-1, request taxi to runway. Oj, nu står det en sån här dubbelflanker på taxibanan igen. Han också. Hur lyckas de? Jag är övertygad om att det är en bugg. Nej. För den verkar dyka upp när man väljer take off from runway och det finns mer än en spelare i sektionen. Du menar att det ska inte vara så? Jag menar att det inte ska vara så. Det kan leda till intressanta förvecklingar dock. Jag håller viggarna på att smita här, säger jag. Ja, men det innebär att vi kan möta fientlig jakt. Vi får se hur det går med den saken. Jag är lite besviken över våra kära plan just nu. För har vi tur så går de mot F4-erna. Har vi otur så gör de inte det. Jag menar, det vore verkligen synd att förlora en AWACS bara för att ryssarna väljer att stapla plan ovanpå varandra. Vi känner fix. INS alignment status. Jag är nere på 31. Ja. Ja, då är vi i princip good to go. Men de andra har inte kommit upp än, så vi kan ju vänta en stund. Vi är nästan vid startbanan annars så. 5.16, ja. 6 pratar de med dem att de ska stoppa minst. Jo, men ni använder ju inte navigationssystemet för att droppa bomben. Vi riktar ju en laser mot det är sant. Mål som vi visuellt ser, så att säga. Ja, det är sant. Ja. Nej, min är nere på 23, så att det går nog fort. Ja, nu är det ju på 6.0, så 6.1. Men jag tror 6.0 var minimum. Om man nu ska navigera och så. Shooter tar banan. Bana 2-2. Unable to clear for takeoff. Enfield 1-1. Enfield 1-1. Kanskaya, you are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 30.38. Jag väntar på att min roterman tar sig fram till banan först, bara så. Hello, Hard Nico! Just det, de ska göra justera bromsarna också. Jaha. Till det så bättre att, eller till det sämre. Jag menar, om de gör åt fel håll så har inte F16 några bromsar kvar. Nej, det lät som att det var bara en av dem, vänster eller höger, som behövde justeras, för den drog åt ett visst håll. Men vi lär ju märka. Det tror jag säkert. Då så, jag drar iväg så att jag inte lämnar min roteman på
banan här. Vi börjar bli klar. I'm sorry, it's gonna be a lot of Swedish. After all, this is a Swedish aircraft. Shooter roterar. Ställ upp. Sådär, nu är min... alignment klar. Ettan börjar, tack så. Shooter klättrar till 3000, zonat. Är klar. Springfield 1-1. Kaskaya, clear the taxi to runway 2-2. Ja. Bromsa rakt i alla fall ser det ut som. Robotarna vickar. Ja, jag ska hålla koll på dig, tror jag. Jag kör in i... Är ni rädda för att robotarna ska falla av vingarna? Nej då. Ja, fast Pia-flickan, det är ju trots allt svenska utbytespiloter i F-16-planen, så det är det vi går efter. Shooter levelar ut på 2.5. Försiktigt, Daniel. Ja, jag var tvungen att testa det. Du kan ha problem med den kan. Entry team. Additional operators have just arrived. Välkommen, välkommen! Många tittare idag? Bara 3 hittills, men vi fick en ny följare i alla fall. Folk har så lite att göra nu till den. Shooter passerar brytpunktet. Shooter på kurs mot brytpunkt 2. Avstånd 10 mil. Just det. Jag behöver kanske inte förklara det här, men ni behöver inte ta målen i ordning. För mig så är det lite viktigare att ta dem i ordning, men inte för er. Till AWACS-kanalen så att vi slipper höra. Är det bara en AWACS som ligger där på 22 000 fot och har 2 stycken röda ekon på, mot sig? Mycket dan, mycket troligt. Det är säkert. Jag väntar några sekunder. Där hade vi den buggen. Och så är det dessutom de 2 första planen i raden också. Lite störande att resten av planen inte sticker iväg. Då har vi er tanker. Där har vi er AWACS. AWACS Hero? Morgonen. Shit. Mission airborne.
Jag behöver passera bergskedjan innan jag börjar närma mig mina mål i alla fall. Så. Ja, vi kan inte göra någonting åt de där banditerna. Hur långt bort eller? Ja, alltså... Om vi... Möjligen om man dumpar bomberna och kör full brännare, men då skulle vi vara framme när de har skjutit ner AWACS i alla fall. Så länge ni har koll på vart de är så borde allt vara väl. Bullseye 301, ja, nu ropar ja, E3:an fick en dividerat skjuten. Så vi har ingen AWACS längre. Nej. Där försvann våran datalänk. Tur jag har dig i alla fall. Jag vet inte om det är tur, men... Nej, men jag tänkte att jag annars hade jag tappat bort det. Jag har inte visuellt på dig. Ja, jag går ut mot waypoint 2 nu. Ja. Jag drar av gasen lite då. Har du svängt eller? Ja, jag kör ut en fackla precis. Ja, ah, okej. Okay. Jag håller på och svänger lite grann åt vänster här. Just det är, som vanligt så har Makeup ett rätt kraftigt luftvärnssystem. Då om ni känner att det blir för mycket så är det bara att dyka tillbaka mot Makeup. Nej, fan. Ja, det där var bra. Vad hände? Länken är borta därmed. Nej, vänta, nu där kan jag inte göra 10 000 fot. Det verkar vara på min högra sida någonstans. Där, visuellt. Har dig. Contact bearing 174. 400. Oj. Contact bearing 155.110. Det är lite kul att min roteman kan ropa ut kontakter han inte borde se. Så. Vi börjar hålla... ...höjd i alla fall. Om det är luftvärn och sådär. Ja, precis. Det kan vara så att jag behöver gå defensiv mot floggers innan jag påbörjar det primära uppdraget. Jag är nere på 390. Okej. Jag går ut på... Tror att man har en roteman som kan göra det sånt där åt en. På plan. Ja. Flygning nu. Fan vad han stiger då. Ja, vi hjälper honom. Inte som de är i närheten i alla fall. Så över till robot 75. Contact bearing 127.80. Lägga anflygning. Testa och... Contact bearing 127.80. Ja, jag gjorde det. Alltså jag måste nästan sätta igång. Jag bara tänker se om man ser det som utifrån som tredje person. Aha. Ja, det var lite. Yeah.
Heading 155.70. 2, contact bearing 151.70. På radarn. Precis. 2, contact bearing 150.80. Det här med att faktiskt sitta målen har ju aning är knepigt. Din Blue on Blue, våra F4 regnades åt där. Där hade vi ett av målen i alla fall. Kommer ta ett tag innan man ser över bergstopparna här också. Ska du gå och sätta upp, för vi har ju målet på bergssidan rakt framför oss här. Ja, jag skulle kunna gå lite högre faktiskt. Jag stiger uppåt. För om du gör det redo så gör jag så att jag går upp lite på höjd och så skannar av området runt om här med radarn. Ja, okej. Okay. Ja, jag gick lite. Jag vill komma över bergskammen där, nu ska vi se. Så jag lägger mig på... Ja, det ligger här 17. Eller i och för sig, radarhöjd. Jag har ett eko här som jag vill försöka. Rifle! Målet är förstört. Nu ska vi se, var det så man gjorde? Ja, jag har ju faktiskt mål i sikte. Så... Det var en friendly. Tror du går mot BT? Jag har kommandoposten, eller... O-posten, den är låst. Den första. Så jag lägger mig och... Vad var det som var bäst att ta? Vänstervarv eller högervarv? Den är ju på... På din höger sida, så att det är väl... Okej, det där låter som att jag borde hålla... Vad som finns 165. Okej, inte bra. Nu ska vi se. Nose tail. CCIP. CCRP, va? Jag tror jag hade kunnat fälla själv. Den verkar, linjen verkar funka. Det är ni som kontrollerar över bergen, eller hur? Ja. Ja. Min roteman anfaller nog... Anfaller... Aha! Han anfaller lite frogfoots, tydligen. Jag blev lite orolig där, att han hade blandat sig med någonting annat. Okej, okay, han är Winchester, så... Navigation... RTB. Jaha, jag har kört förbi. Men du har inte den target nu, eller? Jo, det har jag, men den kan nog... Jag är på väg lite grann bort. Då är vi tillbaka på första målet besköt. Så jag skulle vilja svänga in igen, men jag tror jag ska stiga också. Jag ska se, den är... Har den klockan 5 ungefär? Oj. Så... Ja, jag har den också. Det kan ju för sig... Ja, testa fälten här. Ja, jag har passerat förbi... Jag lägger mig i en högerböj. Och känner du att du får läge så kan du ju fälla en bomb. Vi ser. Ja, jag kan ju testa. Annars kommer jag in och gör ja, det. Ja, jag kan testa att gå in och göra ett försök. Jag gör ett försök.
Där verkar vi ha ytterligare en måltavla. Jag vet inte riktigt vilken av dem i ordningen det är, men det är väl mindre just nu. Ligger fasligt nära civil infrastruktur bara. Oj, jag är så nära då. Och då är 40, 39. Så det är ett jävla väder också. You tell me. Jävla solsken och lysa. God verkande mål. Tydligen var det där inte det mål vi skulle anfalla. Så var är det mål vi ska anfalla något? Jävlar. Vad fan? Guida. Ja, men jag tappade greppet om lasern. Ah, det kan finnas någon tjomme där. Vi behöver bara komma in från rätt vinkel. Ah, close, men ingen cigarett. Fan. Jo, eller? Jo. Ja, det är ju det här med desync i och för sig. Ja, jo, för jag... Jag fick upp en notis om att ni träffade någonting i alla fall. Ja. Jag tycker den ser annars maskig ut. Jag kan kolla. Ta fram. Det är någonting där. Så hur fick man den att gå till waypoint nu igen? Det är nose wheel steering knappen typ 3 gånger. Just det, den måste vara soj också. Ska se. Jag får komma in för ytterligare en vända. Jag kommer in bakom dig. Det var bara slumpen att vi var så nära. Jo då. Du, det är en träff där. Vad är det för pärlband med S-kontakter? Vad är det för någonting? S? Det är nog fan också. Skepp kanske. Ja. Shooter är träffad. Jag säger det igen. Shooter är träffad. Asch då. Shooter RTV. Det verkar inte ha påverkat motorn, men jag har skador på flygplanet. Airfix, alltså jag tycker vi går mot nästa då. Det känns ja, som att vi är färdiga. Ja, jag har ställt in waypoint 3 här. Bra. Då kan jag faktiskt ta och släppa den här. Hur du ställer L-mål? Ja, jag måste vara på air to ground kanske. Det är ju ett... Ja, det är enklare då. Så hur var det man zoomade? Var det pink-knappen eller? Ja, det är det. Field of view. Däremot måste du assigna zoom. Så jag vet inte vad du har där. Shuro har förlorat ett skrevroder och har väldigt mycket mer hål i flygplanskroppen. Planet lutar också. Det verkar som de har ändrat för det funkar inte här. Är det långt till nästa mål, då kan du ju gå in och tvär. Signa bara när du... Ja, är det 49 sekunder eller något sånt där, jag tror att... Trimmar om för att kompensera för skadan. 10 mil till flygfältet. Shit, är vi redan där eller? Ja, i princip. Ja, jag ser det. Akta du bryter vingarna. Där. Har du målet eller? Nej, alltså jag har bara följt dig just nu. Vi ska se. Hur fick man laser? Var det bara avtryckaren eller? Kolla så att det var laser arm. Arm. Och master arm. Och laser arm. Den är bredvid. Fan också, jag får ingen laserindikation. Jo, där. Jag har passerat redan. Okej, okay, efter det. Jag tror då får vi splitta om vi ska bara... Jag måste få syn på målet. Men jag lasrar just nu, så om du bara flyger mot och har... Helvete! Okej, okay, jag kan testa. Jag är 25 sekunder bort. Jag...
testa min sista då. Så har du, du har hård i sikte. Ja, jag lasrar just nu. Men vi får se, kanske om 25 sekunder är jag kanske... Fast 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pickel. Ah, mask. Satan. Ja, jag tror du har fler bomber. Ja, men du kanske får tillbaka den. Kanske jag kan. Contact bearing 306. Jag vet inte vad det är då. Jag vet inte vad det är. Nej, jag får inte. Den ligger bakom mig så den är... Nej. Där, nej, jag. Jag bombade skogen. Okej. Jag skulle kunna försöka snappa upp den där. Nu ska vi se om jag hittar igen den. Jag vet inte riktigt vad det var som träffade mig, om det var en manpad eller om det var flygplan, bara så att ni vet det. Men jag skulle gissa på att ett flygplan skulle vara mer benäget att försöka avsluta jobbet. Fem kilometer, eller fem mil, och jag håller på att drastiskt få slut på bränsle. Var ni delaktiga i den där nörddiskussionen om RAT:n i Monster Arms? Nej. Jag har en känsla av att jag önskar att jag hade lyssnat lite mer på den just nu. Den är inte, den är bara skådebröd hittills, jag vet. Den är inte inpluggad. Okej. Jag har hört tvärtom att den har fungerat hittills. Men att det är ju först nu de har skaffat visuell cue för den. Jaha, okej. Jag behöver ha visuellt på fält. Ja, jag har visuellt på fältet. Ja, det var ju istället... inte så, det var ju inte så positivt att min roteman där tog bränslet slut. Det här kommer bli spännande. Behöver inte riktigt varningslamporna för att veta att jag är i fullständig doo-doo här. Eller allt onödigt. Har du Kalle på målet? Jag har inte det. Alltså jag vet inte vad som har hänt. Det är målpunkt 3 vi pratar om, visst. Mm, ja, just den har ju bara pekat in i skogen för mig. Vi ska se, vad är det där då? Alltså jag tror inte att jag når flygfältet. Vi får se. Hur bra glidflyger den Viggen egentligen? Ja, som en tegelsten ungefär. Precis vad jag behövde höra. Jag gör så att jag går in och försöker göra en solo. Ja, gör det. Gör det. Jag ska se. Jag får upp den i hudden. Jag börjar flyga mot den. Då kanske jag får in den. Jag var lite för nära tidigare. Ställ ut. Där nere. Där, okej. Okay. Nu ser jag den inte. Nej, det är som bara en bergssida, jag förstår inte. Är det för att du kommer in från fel håll, kanske? Kan vara, fast... Den är som nere i en svacka, om jag gör så här då. Jag kommer inte nå flygfältet. Oj. Det kommer bara inte hända. Vi får försöka hitta en någorlunda öppen plats istället. Nu ska vi se, när är det fällning då? En minut kvar. Två minuter kvar. Men jag... Se om vi hittar fånga upp någonting tills dess.
Kanske bättre att komma in från andra hållet om den ligger på den andra sidan. Tjur har förlorat manöverförmågan, skjuter ut sig. Alltså... Jag har målet att sikta. Okej, bra, bra. Testa ta. Bara försök. Då startar vi upp ytterligare en Viggen då. Är det från havssidan eller? Nej, jag kommer in ifrån land, men jag ser en liten... Den har låst på en liten fläck här så. Sekunder. Som sagt, var lite försiktiga med att flyga lågt. Jag åkte på en manpad. Ja, nej, vi ligger på 17 000. Klokt av er. Halv minut. Tjugo sekunder. Tio. Pickle. Är jag rakt ovan? Jag har ingen aning om bomben trackar eller inte. Yes, mitt i prick. Uppfattat, har du visuellt på dig? Jag... är väldigt nära, så jag kommer att ansluta. Då går vi till fyran då. Ja, den är ju precis intill bara här så. Shuri är på väg upp för att ta sina två sista mål också. Kommer köra den lite snabbare vägen upp nu här. Ska se. Måste trimma in den här sackern nu när den har. Ja, det är extremt vingligt idag, men jag vet inte vad om det är. Har vi någon väderofficer? Vad har vi för... jag har glömt att kolla vädret. Är inte det ditt jobb att kolla vädret innan du startar med någonting? Ja, där uppe. Jag ligger lite lägre än dig. Ja, jo, jag har det i sikt. Kör och rullar. Fan, nej. 24. Roterar. Den borde vara bakom oss. Ja, visst är det. Vi ska se. Vänta. Fan. Vad händer med mina waypoints? Det är det som är... Det där har de inte fixat än. När man börjar slua, då styr man ju runt dem. Så man går lite försiktig. Ja, jag valde fyran och den bara försvann. Ja, vi får se vad... Någonting är valt. Ja, den är ju typ bara sexa. Nej, jag menar hela själva... Den här som visar waypoints ändrades. Ja, jo, den gör det. Det är det som är som en bugg där vi hoppas de på till det där snart. Ja, Vision verkar ha slut på bomber, men Airfix verkar ha några stycken. Men du har bara fält den, va? Nej, två. Okej. Okay.
Ja, jag har fortfarande gott om bränsle i alla fall. Det är bra. Jag är på din femma. Yes. Målet ska ligga varann klockan 9 nu. Ja, det stämmer. Det var, jag vet inte om det är samma sak nu, för nu pekar de bara på ett berg och jag ser ingenting där. Nej, men man ser... Noll! Min roteman... trots att jag i princip har återuppstått så formerar sig min roteman med mig. Vi ska skicka hem honom. 2, RTB. 2, copy. 2, RTB. Okej, jag går ut mot målet nu. Ska vi se, 1.40 till release. Jag kommer ligga på autopilot ett tag så jag späckar Airfix och Vision. Bara det inte blir maskat av moln. Eller av era egna chemtrails. Mm. En minut till release. Jag har någonting uppblåst. Ja, bra. Men risken är att det är det jag bombat redan innan. Jag tror det här är det gamla målet. Aha. Så kan det vara. Men jag lägger en bomb där för säkerhets skull. For sure. The only way to be sure. Tio. Jag är fortfarande er tanker i luften tydligen i alla fall så. Något gott finns det. Bomb iväg. Jo då, det där är ett mål ni träffat tidigare. Jag ser branden. Mm. Men om inte annat så är det ett bra sätt att veta om den träffar eller inte. Nej, den går bredvid. Ja, den träffade mitt i prick här i alla fall. Jag såg den slå ner. Okej, det hade alltså desync igen då. Intressant. Den slog ner där laserpunkten var i alla fall. Vad har vi där nere? Det var tankningsflygplanet. Jag korsade vägar med tankningsflygplanet precis. Det ligger precis nedanför mig. Jaha. Vad gör vi då? 5, 6, 8. Vi kan ju inte hitta de andra utan waypoints liksom. Ja, det är jag testar femman då, varsågod den då. Så. Ja, den borde ju rimligtvis vara... Ja, du har två kvar. Fast jag får inga. Den liksom har bara en punkt ifylld och den är ju den som vi lämnade bakom oss precis. Ja. Precis, då måste vi typ... om man gör så här då, bort med A air to ground. Och så kör vi bara ren navigering dit. Där. Hardpoint 5. Fast den är också väldigt nära. Jag tror vi är typ ovanför den. Nej, för fem... Där. Eller vad? Jo, femman var ett mål också, ja. Eller? Femman var ett mål också.
Nu har jag någonting på radarn här. Ska vi se vad det är för något. Det är elakt antagligen. Nej, den blippade grönt så det var nog inget elakt. Nej, det kanske var jag, för jag passerar precis er här borta. Det är jag som kontrailar vid er klockan 9 borde det vara. Jaha, ja det kan... Okej, där är det. Ja, det är nog inte du förresten, för det här är något annat. Tanken? Kan det vara din wingman eller din... Kan tanken mer troligt, för min roteman har återvänt... håller på och landar. Vart han håller på och landar, det vet jag inte, men han håller på och landar. Vet, Erik, jag är väldigt nära. Ja, jag ser det. Den här gången ska jag försöka komma ihåg att faktiskt hålla mig på behörig höjd också, så jag inte får en igla i stjärten. Alltså, jag vet inte... Ska vi gå tillbaka till LTB? Ja, jag tror inte vi kan hitta liksom basen, bara de här grejerna, nej. Bara sådär, eller... Nej. Synd att inte Viggen har eller markörer. Har de det? Nej, det har de inte. Alltså, jag har inte samma brytpunkter som ni. Jag grannfaller ju helt andra mål. Nej, jag vet inte om vi kan ladda om, om vi kan starta om och ladda om brytpunkterna och köra en gång till. Men borde inte ni kunna göra så att ni lite halvfuskar, klickar på F10-kartan och får upp era brytpunkter på det viset? Ja, Erik kan ju testa. Alltså, du kan ju sätta... Lägg det in en orbit. Det är inte världens bästa metod, men den borde ju... Man tycker att den borde funka. Om du letar, Erik, så koncentrerar på att följa dig. Ja, jag har fått fram brytpunkterna. Alltså, jag behöver oftast klicka några gånger innan jag får det, liksom. Men jag vet inte om det är något speciellt, att man måste ha resta nyckeln eller någonting sånt. Så kan du ta en screenshot samma. Också. Du tar en screenshot och spara på det viset. Och under allt det här så har jag givetvis fullständigt missat mitt eget behov av att hitta... Jag ser det just 8000 pounds bränsle. Ja, jag har 5800. Nu gissar jag att jag dyker ner mot rätt måltavla, och gör inte jag det då kommer det att vara... Alltså, det är ju en sak att... Och så att säga komma i närheten med brytpunkterna. Men frågan är hur mycket produktiva vi kommer vara där när vi kryssar omkring med och letar efter mål med målsökare och det. Det beror ju på hur nära brytpunkten är. Jag tänker, ska vi göra så att vi åker tillbaks? Ja, vi kan prova, vi kan göra det. Vi kan göra om beväpnat till attackraketer, så är vi lite mer agila. Ja. Precis, ja, men vi gör det. Vi åker tillbaka. Vad blir det för... Vad är det? Ettan eller vad blir det? Ettan borde vara landing. Ja. Eller åtminstone nära nog. Jag har ju liksom bara... De har bara blivit ett streck från... En waypoint till en annan här i min nav. Liksom hela den här... Ja. Men jag tror att den basen är här borta någonstans. Problemet då är att då har vi ju iglarna där och landhöjd, alltså, och luftvärn. Ja. Det var pluttiga mål. De är inte, man såg ju det första på bergskedjan, eller bergskammen där. Där hade vi det, ja. Alltså, jag har samma problem. Jag har kört 2 överflygningar av det här målet nu och jag ser det inte. Nej. Men å andra sidan, det kan också vara så att jag tycker mig se någonting. Vi har basen våran klockan 1 ungefär. Ja, jag har den i sikte. Vi var väldigt nära tidigare. Jag drar ner gasen lite grann. Det
målet jag letar efter finns inte där. Jag har gått ner för lågt nu. Jag får vara väldigt svårflörtad och försöka hitta om det finns en annan. Det senaste målet jag nedkämpade låg vid en flodövergång, men det är ju inte en garanti för att jag ska vara 10 kilometer från det målet. Jag befinner mig på helt fel plats. Jag lägger mig till höger om basen så man kan göra en vänsterböj in mot finalen sen. Jag går in på din högra sida. Jag ser våra infanterifordon i alla fall. Någonting har rasat dem rejält. Det kommer nog vara ganska tung när jag landar fortfarande. Finns det fungerande bränsledump på 16? Nej, ja, bränsledumpen är, jag kan visa dig hur man gör. Så gör man. Vad gjorde du? Jag dumpar bränsle. Hänger du med då? Ja. Där hade vi ett mål, ja. Lås på målet, är det bussig? Ja, jag vet nu vart målet är någonstans i alla fall. Jäklar vad du försvinner. Så följer en stjärna. Alltså ett av de där målen befinner sig ju i ett skogsområde och det visar sig vara aningen knepigt att låsa på med dökaren. Men vad fan inte igen! Nej, var du träffad? Oklart, jag tror inte det. Broms. Om det var en träff så var det en väldigt nära träff. Ingen påverkan i bränsle eller sensorer. I alla fall inte hittills. Men jag får också hålla ett hököga på bränslet i alla fall. Och nu tappade jag bort vad det var jag skulle angripa. Jippi. Ja, jag tappade dig. Ja du, jag ligger rakt bakom dig. Okej. Nedanför dig. Alltså vid närmare eftertanke, det kan vara ett kompressorstall också. Det lät inte riktigt som en träff. En träff hör man inte riktigt på samma du sätt. Du passerar dig. Jag går in på bas. Ja, jag har det visuellt. Följer efter. Ställ ut det. Ställ ut det. Rifle. Den, så. God verkan i målet. Då tar vi och styr kosan mot B5 då. Men B5 är jag ju fri rätt övertygad om att jag redan har fällt en robot på.
500 fot. 60 fot, 50 fot, 40 fot. Är det? Bäst att jag stannar lite högre upp och spanar först. Ah, jag har tagit en träff, ser jag nu. Jag är lite blind. Träffen är faktiskt rätt uppenbar nu när jag ser den. Jag kan ha lite battle damage på det här planet. Jag ska snabbare. Flytta mig. Nej. Jag är strax av. Nej, jag kommer få backtracka lite grann. Shooter fäller dock tanken. Finns en till, tror jag. Ja, det gör det just. Shooter fäller dock tanken för säkerhets skull. Ja, min nosvinge, min ena kanarden är fullständigt bortsprängd. Jag flyger intressant nog lika bra för det. Ja, men det skulle du nog göra. Försöka bara hitta... Ja, det är ju bara en reservvinge ifall de andra vingarna går sönder. Ja, men precis. Jag misstänker att mina waypoints är fullständigt bortkörda nu. Vision av aktiv bana. Jag har träffat tre av mina mål i alla fall. Då när jag nått ungefär 50% soppa så kommer jag nog vända hem och nöja mig med de målen. Okej, så bron där nere. Bör tydligen vara någon av broarna. Där bara. Andra där bron. Där borta. Vi fick 2 av 4, va? Ja, någonting sånt. Alltså, var stod vi egentligen? Här borta vid helikopterna. Okej. Överledare för salva. Där, nu ser jag målet. Det var väldigt lätt, alltså så fort man faktiskt ser dem så är de inte svåra att se. Rifle! Kaboom! Då tror jag att det börjar bli dags att röra sig hemåt med den här saken. Men det finns... Intel säger ju att det fanns en sak här nere som jag nog vill återbesöka så att Vision och Henrik blir nöjda. Vi får se om vi kan få en låsning på den bara. Nej, det kunde vi inte. Vi skiter i den då. Det sista överlevande av den sovjetiska konvojen. Trupptransportfartyget. De överlevde 2 stycken Robot 04. Ligger i hamnen här. Okej. Okay. Jag undrar. Vi ligger på 60% bränsle. Så jag ligger här och
letar efter fler saker att spendera robotar på. Vad kallar man ett tåg i krigstid? Rätt svar är legitim måltavla. Inte för att... Jo då, vi fick lokomotivet i alla fall, så... Vart tog du vägen? Jag har inte sett dig någonstans. Det är bara, jag ser inte vad som är du. Ja, där. Ja, men jag är... En bit bort. Jag är på väg. Aha. Du hade inte kommit så långt. Den är så krokig, den här taxibanan. Så bränsle är snart nere på 50. Vi tar L-mål. Jag ska bara utforska en halje först. Jo då. Vi har våra egna trupper där någonstans. Ska bara se till så att de är okej. Det här känns ändå som en typisk sån Cold War Close Air Support last. Mm. Med gröna raket. Ja, just det. Jo tack, jag vet vad ni menar. Det är Viggen-piloten. Jo då, infanteriet har tagit lite träffar, men det borde inte vara några större problem för dem. Och se. De har tagit skydd i ett gäng. Ja, jag är redan klar och åka igen. Ja, vad ska man ta? Jag kör. Jag har inte fått någonting i min centertanken. Remove payload. Okej. Okay. Har du verkligen förtjänat att få någonting i din centertank då? Om du ska vara ärlig mot dig själv. Klart jag har. Du ligger på kurs hem i alla fall.
Shooter befinner sig 7 mil från basen, bara så att ni vet det. Tar det för dem och sätta dit den här jävla tanken. All tid i världshistorien. Jag är redo. Jag ska bara få min centerline tank. Så, nu. Norm. Linar du om? Nej, är det fixat också? Ha, vad nu då? Jag fick ju rearming complete och sen så fick jag hey, what are you doing? Ground power då? Sånt där vet inte jag. Shooter inkommande med 50 bränsle och skadat flygplan. Airfix taking the active. Airfix taking a fika pause on the active. Airfix and friends having a metal concert on the active. Det har landat en F4 i alla fall. Han hade inte många robotar kvar det. De fick hem på AWACS. Ja. Det var ju snöpligt. Vi får se på tackljusen. Pia-flickan undrar vad du gör, Airfix. Ja, lulla runt lite. Nej, vi har laddat upp med attackraketer. Så nu ska vi försöka hitta de här. Vi hade lite problem med navigationsutrustningen, så alla våra waypoints har försvunnit och blivit gått haywire i vårt system, så vi hittar inte igen dem. Och då betyder det att då har vi inte de här målen utmarkerade, så då får vi leta efter dem manuellt. Så vi har plockat attackraketer och ska ut och leta lite. Kan sluta med att vi allihopa blir nedskjutna. But that is smeller you have to take sometimes. Ett tips är också att landa med avslagen. Lagom till start. Ja, jag hade redan slagit av min. Går ni på banan? Negativ. Gör inte det. Den maskinen sjunker lite snabbare än vad den borde. Request landing. Var ska vi gå? Vänstersidan.
längs med banan så att säga, ganska högt upp. Alla mina mål är förintade i alla fall, så jag kommer bara sitta och observera er. Det här är inte bra alltså. Jag tror att jag försöker sjunka lite för snabbt för att det ska gå bra. Du får väl göra lite svängar för att tappa fart. Viggen är ju en gigantisk luftbroms liksom. Yes, men det här ska nog gå bra. Reversator, redo? Slå på den redan nu. Det brukar jag göra. Dessvärre kan man ju inte riktigt slå på den i själva luften. Nej, precis. Det hade varit kul man kunde. Lite hårt, men det fick funka. Reverserar. Här fick du ta banan. Ja, du den. I'm taking the ban. Jag kommer att glida lite mot mitten. Och... Ja, vi startar inte förrän du har lämnat. Men den där startar Låser... eller bromsar ju på en femöring. Jo, men precis. Är stridsskadan åtminstone synkad? Jag såg ju att du hade saknat en nosvinge. Då... Då... Jag körde en lite väl aggressiv reversering där. Jag är inte missnöjd över landningen i alla fall. Yes, shooter off the active. Airfix airborne. Jag var till och med i luften innan jag passerade din position. Hej, dumma F4. Ur vägen. Mission airborne. Ja, just det. Jag är kvar kapsen också. Släpper den fackla. Där. Visuellt. Jag kommer hoppa in i Spectators och förhoppningsvis kunna leda er mot målet också. Earthground, CCIP, single, pair. Pair kan vi köra.